Kennedy. Hur är läget så här några dagar efter senaste matchen? Jo, läget är väl bra. Vi har väl försökt återhämta oss efter den matchen. Det var väl en ganska tungsprungen matta och mycket matcher. Så nu fick vi någon här vecka så att vi kunde i alla fall känna att nu är det skönt att få återhämta sig inför måndagsmatchen mot Degerfors. Och hur känner du dig som har fått köra en försäsong, väldigt kort sådan egentligen kan man säga, med tanke på att du inte var så vältränad när du kom hit. Hur känner du dig fysiskt? Nej, det är klart att jag har sagt det tidigare, men jag ligger så mycket efter, killarna har haft sitt och jag liksom kommer från min semester och får så kort tid på mig och komma tillbaka, då blir det inte någon form av att jag får bygga upp mig konditionsmässigt liksom och få bygga upp mig liksom fysiskt, allt det här. Det har jag inte haft tid med, utan jag har försökt bara komma igång och få igång liksom matchrytmen lite grann så här. Men det är klart att jag är fortfarande efter, det är jag ju, så är det. Känslan nu inför Degerfors, poängjagande lag som vill komma upp på fast mark. Hur är känslan i truppen? Nej, känslan är bra tycker jag. Vi har fått ett bra självförtroende. Vi har gjort det bra. Jag tycker att vi den matchen mot Varberg kunde vi också haft 3 poäng egentligen med oss. Så att jag menar, vi har ett bra självförtroende, killarna. Vi vet ju vad vi ska göra liksom. Och det känns som att vi börjar hitta varandra bra. Om man tänker Värnamo första halv. Leken var ju bedrövlig, det vet alla om. Det är något som vi får bara tänka liksom, att stryka över egentligen. Så att, sen andra halvleken tycker jag att vi har bra spel stundtals och kan göra 1-0 och 2-0 innan vi gör 1-0 ganska sent i matchen. Så att, vi måste bara titta framåt och få fram det här som vi har jobbat på träningarna, så tror jag att det kommer bli jättebra. Du har ju gjort 4 fantastiska mål. Vilket är ditt favoritmål av de här 4? Ja, alltså jag tycker att jag är bra i matchen självklart. Första målet är inte heller dåligt egentligen. Jag får ju en kanonträff. Alltså. Och sen hörnan är ju egentligen, tycker jag, är något som man inte brukar faktiskt göra. Så jag får ju nästan kanske ranka den som först egentligen. Och sen tycker jag Varberg också ändå är ett bra skott från ganska långt håll. Så att, det är väl egentligen hörna som jag kan ändå ranka som etta egentligen av mina 4 mål. Det är inte så mycket att spela om om man ser till tabellen och det börjar bli lite kallt och höstigt. Varför tycker du man ska komma till Söderstaden och kolla er lira? Jag menar, det är klart att jag förstår ju att många tycker att det är kallt och det är liksom, vi kanske i år inte lyckas ta platsen liksom till kvalet och allt det här, men jag tycker ändå att varje match är en tävlingsmatch och i det här fallet tycker jag att man ska inte se det som en träningsmatch, utan vi måste vinna i stort sett varje match och vi känner att vi vill göra det och vi vill få en bra avslutning på den här säsongen och jag tycker att Bayern fans supporter ska vara där och stötta oss, tillsammans kan vi göra det här och inför nästa år så tror jag att det kan bli riktigt bra.